Ja. Man har ju inte alls kläder. Jajamän. Jag har inte sett henne. Det gjorde du ju många. Jag har inte sett henne på honom. Jag har inte sett henne, eller hur? Hon kommer alltid med sitt bokläder och sånt. Det gör hon. Fixar det då? Hon har skapat hans hem. Jag bara, filma han mig. Tjena. Hon har en täckare på sig. Hon kör täckare på sig. Du ser spänd och förväntansfull ut, tycker jag. Mycket. Ja, underbart. Eftersom jag har ljud också så kan väl köksmästaren berätta här lite vad det bjuds. Ja, det bjuds som förrätt så bjuds det på klassisk ormtost toppat med löjrom. Till detta då lite salladsbädd, ett vårsalladsbädd och tre färgade körsbärstomater. Det är vad som bjuds som förrätt. Vi är fyra. Det är min syster och det är min svågen. Den kom till efter. Och det är min gubbe. En liten kort fråga bara. Mår ni bra eller? Ja. Och vänta på dansen? Ja. Ja. Kan det bli bättre? Kvällen på Åhaga har kommit en bit och här står jag med arrangörerna, Thomas och Jan. Det ser ut att gå väldigt bra det här, tycker jag. Ja, vi hoppas det. Ja, tror det. För oss två går det väldigt bra. Ja. Men vi har hittills inte gjort så stor insats. Vi har ätit, vi har druckit lite, vi har minglat med gästerna och varit väldigt trevliga med dem. Så att den biten har vi klarat av väldigt bra, tycker jag. Ja, absolut. Det var ju ett tag sedan ni gjorde ett försök förra gången och sen så försvann det här ett litet tag, va? Ja, det är ju upp av förra året, men sen träffades Thomas och jag först med från första gångerna och sen bestämde vi att nej, det här måste vi göra om. Och det här med nystart verkar ju faktiskt ha nappat ganska bra, eller hur? Ja, du får ju svara på det som är härifrån ja, Borås. Exakt. Jag tycker det verkar bra. Ja. Och Lasse Stefans hade jag ju faktiskt redan på listan för ja, innan vi bestämde det här. Och sen det stämde ju exakt när vi började prata om det här. Nu ska vi avvakta kvällen vidare och se både hur det rör sig och låter. Vad tror ni, är det värt att göra ett försök igen lite längre fram med det här? Det tror vi. Det tror vi. Vi säger som politikerna, vår absoluta målsättning och ambition är det. Men till skillnad från politikerna så bryter vi inte våra löften. Har du slut?
Jag ska bara torka kanterna med också. Då får vi ett litet ord om varmrätten. Jajamän, varmrätten här nu då är ju helstekt fläskfilé med tryffelsås, smör och honungslungade två färdiga morötter och en ostgratinerad potatisgratäng. Det låter alldeles utmärkt detta. Tack. Ni kanske inte ser mig så bra, men ni kan applådera ändå i mörker. Hej allihopa! Har ni det bra? Ni som har ätit, smakade maten bra? Härligt. Är ni gransugna? Härligt. Om en liten stund kommer Lasse Stefans. De håller på att göra sig vackra bakom scenen. Ni kan inte ana vad jag har sett. Jag och Jan Öyler vill hälsa varmt välkommen till Åhaga den här nostalgiska kvällen med Lasse Stefan som vi började 1967. Och ikväll så är de ju större än någonsin. Och som ni kanske läste i Borås tidning, det har varit en lång väg för Olle Jönsson och Lasse Stefan att komma hit till Borås efter alla 48 år på vägarna. Men ikväll är de här, alldeles strax står de på scenen. Ni kan värma upp dansgolvet redan nu. Jag är gammal, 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 gamm
she såg att i taxen. Men nu ska vi ut och vända grannbaracken. Plattan.